att ha ett affärssystem som kan hantera vår bransch är ju jätteviktigt. När vi skulle införa AGV-truckar så var jag väldigt bestämd med att säga att det här ska styras via GIS. Vilket då gjorde att vi kunde styra det och vi har full koll på allt som vi behöver ha med oss så fort vi flyttar en pall då. Att vi sätter in automatiseringsgrejer, det är ju för att vi vill få vår personal att inte ha några störande moment runt omkring. Och höja kunskapen och höja nivån på operatörer så att de i princip blir kvalitetstekniker. Och jag har ju alltid haft den visionen att affärssystem ska vara motor i verksamheten.